Klockan är löpartid. Nu ska jag springa en runda. Det är asfint väder ute. Jag kan missa. Eller ja, ni kommer ju få se den snart ändå. Men... check it out. Jag vet inte ens om ni ser, men... sjukt fint. Nu ska jag alltså springa då. Om jag är taggad? Nej, jag försökte att avboka det här med mig själv hela dagen. Men nej, jag ska ut. Så ja, det vill bara sätta igång. Skithalt, så fint. Alltså så jävla fint. Idag är det verkligen så fint ute. Jag har väl sagt det här 75 gånger redan, men det är så fint. Jag älskar snö. Ja, nu har jag stannat och fotat lite. Jag ska göra det igen, men nu måste jag ju springa så att jag springer något idag också. Så vi hörs snart. Oh my god. Okej. Jag hoppas inte. Idag så jobbar jag mest, inte så mycket plugg. Jag kanske kommer att ta lite plugg sen. Det är nämligen så att jag går på en sån här bootcamp. Nej, men den här veckan är en sån här bootcamp-grej för att jag ska producera en kurs och jag ska sälja mer. Den håller jag på med då. Den här bootcampen då, den var, ja men det är så här 5 dagars skapa och sälj grej. Så att jag ska göra en webbkurs till. Jag har ju en, kommer igång och träna. Och så nu på 4 veckor är den gamla då. Och nu så ska jag göra en för de här, nu känner ni säkert igen er. Man kommer igång och träna, sen så slutar man, så tränar man, så slutar man, så tränar man, så slutar man. Jag vill få folk att sluta träna. Så den ska jag börja göra den här veckan då. Den ska vara klar till mellandagarna. Jag tänkt. Så ja. Det är vad jag ska göra. Nu så ska jag, nu har jag fotat lite och sånt också. Så jag ska strax jag ska springa hem nu. Visst är det fint. Skitsoligt också. Så jag har fått lite bra bilder, hoppas jag. Hejdå!